Hej! Nu ska jag gå igenom med dig hur man löser uppgifter där man ska dela i ett givet förhållande med hjälp av analogier. De här uppgifterna går att lösa på många olika sätt, men kom ihåg, nu ska vi träna hur man gör det med hjälp av analogier. Och den här gången så börjar jag faktiskt med det nedre exemplet först. För att det visar sig att det övre är faktiskt lite svårare än det nedre. Nisse och Nasse delar sina julklappspengar i förhållande 3-2. Och Nisse fick 60 euro. Hur mycket fick Nasse? Börja alltid med att rita en tabell. Tabellen behöver inte vara någon snygg, utan den är bara som en hjälp för dig att veta hur du ska skriva upp den här analogien. Vi har Nisse. Och vi har Nasse. Och sen har vi deras förhållande, vad de ska få för pengar. Och sen har vi hur mycket de ska få. Förhållande står 3-2. Och förhållande står alltid i samma ordning som namnen står. Det måste man göra. Så Nisse ska få 3 delar. Och Nasse ska få 2 delar. Och sen står här ännu att Nisse ska få 60 euro. Det vill säga, nu ska du räkna ut hur mycket Nasse får. Så hans summa räknar vi till x. Så förhållande, hur mycket de ska få, ska vara samma som förhållande mellan pengarna. Alltså, förhållande mellan 3 och 2 ska vara samma sak som förhållande mellan 60 och x. Som du märker här så lämnar jag bort enhetstecknet. Jag tycker det är onödigt att ta med det i ekvationen. Ta med det sen i svaret istället. Och nu utför du en korsvis multiplikation. 3 gånger x är 3x. Och 2 gånger 60 är 120. Jag skriver där också att du utför korsvis multiplikation genom att rita ett kryss där. Och sen dividerar med 3 så får vi att x är lika med 40. Alltså, Nasse får 40 euro. Sen det första exemplet. Piff och Puff har hittat 35 jordnötter. De ska dela de upphittade nötterna i förhållande 2-5. Hur många fick det per man? Nu vet vi alltså inte hur många de fick per man, utan vi vet totala summan jordnötter de har. Men gör likadant. Gör en tabell. Piff Puff. Det vill säga förhållande. Och sen hur många nötter de ska få. Förhållande. Piff står först, så det vill säga han ska ha 2 delar. Puff står sen, så han ska ha 5 delar. Måste jag bestämma någon del av de här så säger jag att får x antal nötter. Det är ingen skillnad vilken del man kallar till x. Men den andra, den får ju det som blir kvar då, det vill säga 35 minus x. Nu har jag min början till analogin, alltså förhållande mellan hur mycket de ska få. Alltså förhållande ska vara samma sak som förhållande mellan nötterna. Det vill säga 2 dividerat med 5 är samma sak som x dividerat med 35 minus x. Så de dividerat med varandra är lika med de dividerat med varandra. Sen tar vi korsvis multiplikation. Här kommer egentligen det lite svårare in. Du ska ha multiplicerat 2 med hela det där. Vi börjar ändå med den eftersom det blir 5x. Så då får vi direkt flera x till vänster. Så 5 gånger x. Och sen till höger 2 gånger. Nu skriver vi mellansteg så att det blir rätt. Kom ihåg att 2 ska multipliceras med hela uttrycket. Så det behövs parentes. Förenkla högra sidan. 2 gånger 35. 70 och 2 gånger minus x är minus 2x. Och så löser du ekvationen. Plus 2x får jag 7x är lika med 70. Och sen dividera med 7 så x är lika med 10. Hoppas att du ser vad som blir här till höger nu. Sen är vi inte klara ännu. X är bara något som jag haft som hjälp så jag måste sätta in här. Man kan göra det på sidan. Det vill säga vi får 10 och puffar 35 minus 10, alltså 25. Och sen är det bara att skriva svar. Svar. Piff. 10 stycken. Och puff. 25 stycken. Lycka till med analogierna.